All right, time to test some new electric carts at the local track. I'm just waiting for it to get open and we can have a go at it. Thank you.
Jag vet att jag bara fokuserar, jag måste komma ikapp. Men det kommer från lite tidigare. Ja, för jag har ju bakom den så jävla mycket. Ja. Den är ju sitta bara här. Det var lite spel. Åh. Herre jävlar. Det där var jobbigt också, men det är inte underbart. Det är jättebokan då. Ja, man känner det. Andra varvet, så såg jag att det var det. Nej, det var hårt. Det gick en natt.